morgon och välkomna till den första raceuppdateringen här från Sandhamn och Gotland runt. Ja, Hedvig, nu har ju båtarna faktiskt tagit sig en bit på vägen, eller hur? Precis så är det. Och vädret som har varit helt enligt prognosen och vi har sett otroligt vackra scener. Vi har sett både solnedgång, månklart väder och soluppgång. Så att seglarna har nog haft en fantastisk resa hittills, även om det varit ganska lite vind. Ja, precis. Hur har det sett ut under natten för dem? Jo, men det har varit en sydvästlig, väldigt lätt vind, vilket har gynnat de här mindre båtarna. Och det intressanta är att det är framförallt double-handed-båtarna som vi ser högt upp i resultatlistan. Och en personlig gissning då kan vara att det här är ett tecken på väldigt hög kompetens hos de här seglarna som väljer att segla double-handed. Och också kanske lite extra tävlingsdriv i de här seglarna som gör att de kan hela tiden pusha båten att gå så fort det bara går, framförallt här då, under natten. Mm. Ja, och de har ju rundat Svenska högarna. Vilken båt ser vi nu ligger i toppen egentligen? Jo, men det är de här double-handed båtarna. Tärna, Blur, Amazing. Som vi kanske inte pratat jättemycket om hittills, men som besitter väldigt hög kompetens. Och egentligen, det här vädret som har varit då gynnar ju de här mindre båtarna, det har jag sagt. Men största... båten som faktiskt kallas som ändå lite större, den hittar vi först på 8:e-10:e plats någonstans. Vi ska tillägga att det här är alltså efter korrigerad tid som den ligger på 8:e plats. Men jag tänker, vilken båt ser vi först i fältet just nu om vi tittar fysiskt? Ja, men då tittar vi snarare på Jajo och Kraken. Ja. De här riktigt stora båtarna som har helt rykt ifrån och befinner sig strax bredvid Gotland när hela resten av fältet befinner sig längre bak. Och det här vädret som kommer då, det kommer att gynna Kraken och Jajo ännu mer. Och vi tror att de kommer rycka ifrån ännu mer. Men frågan är då om de kommer rycka ifrån i distans, men frågan är om det är tillräckligt för att de ska komma högst upp i resultatlistan sen då. Då behöver de lite mer tid. Mm. Men jag vill också dra upp en intressant situation från igår. Vi såg situationen efter startlinjen med Serenity 33, ja. Serenity och Pandion. Mm. Och frågan är nu hur det är att sitta ombord på Pandion. Man tror att det är de som har gjort fel i den här situationen, men det är upp till juryn att bestämma. Men nu är det en ganska lång resa av att fundera på hur man skulle hantera den där situationen. Ja, det kanske är lite så skämskudde på dem. Att gjorde de fel kunde de ha gjort någonting annorlunda. Att det finns mycket tankar kring det. Precis. Men sen har vi också en annan bana. Vi har ju Visbybanan. Ja. Och där så seglar framförallt de klassiska båtarna, även om det är andra som också seglar Visbybanan. Och där så ser vi då att de här lite längre, smalare båtarna borde gå bra i den här lätta vinden vi har haft. Vi ser Prinsess Svanevit längst fram i fältet där. Men lite överraskande med tanke på förhållandena som har varit så ser vi också Ballad. Stora, tunga träbåten. Just det. Ja, men Visbybanan då, alltså den här by Skippo, de som är SRS-båtar. Har du någon uppdatering därifrån? Det har jag inte skrivit några anteckningar om. Men vi kommer ju få se kartan. Ja, också. jag kan fylla i att jag faktiskt fick höra att Albin-båten, den här Dyngsur, Skippos egen båt, faktiskt leder SRS-mässigt. Så det är lite imponerande att de är minsta båt och faktiskt leder om man räknar med korrigerad tid. Då. Verkligen. Så det är roligt. De har seglat på bra, verkligen. Ja, starten gick ju igår försenat ungefär 3 timmar. När starten väl gick så var det ganska lite vind som sen fyllde på ganska mycket. Men jag tycker vi tar och tittar tillbaka på hur det faktiskt var där ute.
Ja, jag älskar bilderna när vi ser där hur Vilma Bobäck kör sitt backflip ifrån Jajo igår efter starten. Nu har jag med mig Kristina Wiklander Broman. Du är seglingsledare. Ja, det stämmer. Ja, och du hade lite nerver igår när starten skulle gå, eller hur? Ja, men absolut. Nummer 1 så var vi jätteglada att bara få komma ut och komma loss efter den här väntan. Sen när vi kom på plats, allting gick jättebra. Vi fick i alla våra bojar och alla funktionärer var topptrimmade. Så. Vi börjar räkna ner och ungefär någonstans när jag har 5 minuter kvar, då känner jag så här att det är ingen vind. Och då sneglar jag mot vad man brukar göra i de flesta regatter. Det är att ha flagga AP redo, det vill säga redo att skjuta upp. Men när man skjuter upp en sån här grej, det är en ganska stor apparat att göra och framförallt kommunicera till alla människor som sitter ute i båtarna och all våran teknik. Så man vill inte göra det, men jag hade den där och jag såg det onda ögat ifrån några människor. Men jag tittar samtidigt då på hur mycket det blåser. Jag tyckte jag såg att det blåste, både man tittar på båtarna och jag kände det lite i nackhåren sådär. Men jag hade också den där bilden av ett stort kaos där jag hade 200 båtar som bara ligger och skramlar på startlinjen. Ja. Sådär. Men vi brukar ha en devis som seglingsledare att det gäller att ha is i magen. För mycket kan hända på de där små sekunderna eller minuterna innan starten. Vilket det gjorde också. Vi fick lite puffar. Och då är det så här, hellre starta ett sånt här fält och situation än att hålla på och försöka göra om allting runt omkring. Ja, men precis. För vi såg ju ganska tydligt att det fyllde på ordentligt sen på resterande. Vi kollade vinnarna sist och jag. Ja. Och vi såg att det gick från 1,3 till uppåt 7 faktiskt på revansch. Ja, men precis. Så vi håller ju koll på alla mätstationer runt omkring och framförallt som seglingsledare tittar man också mycket på alla båtarna runt omkring. Så att det kändes ju som vinden fyllde på och vilket vi visste att den skulle göra. För normalt efter en sån här körare med massa åska, blixtar eller regnväder överhuvudtaget eller en front, då tar det ungefär en timme innan vinden liksom kommer tillbaka och bygger på. Så jag kände mig trygg samtidigt. Ja, men jättehärligt. Och nu efter start så här, vad är din uppgift? Det kan man ju undra. Vi vet ju att du står på startbåten och gör det redan där. Men vad gör du nu när starten har gått? Nu går vi in i en annan del av det hela. Vi håller koll på resultaten. Vem är ledare så att vi är redo när båtarna kommer in här. För då sätter vi såna här ledarflaggor. Så det är min uppgift att försöka se då vem är det som leder och så springer jag med de här ledarflaggorna och byter mellan båtarna. Men dessförinnan såklart under hela racet här så går Håkan, vår tävlingsledare, och jag, vi går parallellt så att det är alltid någon som finns här tillsammans med våra team. Så att vi tittar på säkerhet, vi tittar på vem det är som leder, vad har vi för väder, vad är det för eventuella situationer som finns där ute och håller dialogen med alla teamen. Okej. Ja, men vad spännande. Tack så jättemycket för det, Kristina. Jag tycker vi tar oss ut på vattnet också. Vi har fått rapporter från Team Why Not ombord Adiona om hur natten har varit. Hur mår Maxi? Hur mår Rutten? Jag mår bra. Vi har precis rundat vår första borg som man skulle runda, eller Svängen. första svängen. Och vi börjar bli kappkörda nu av de som startar precis bakom oss. Vi har diskuterat lite taktik, men vi har insett att de köper så pass snabbt. Så vi vill inte ligga kloss an och köra samma spår som dem. Så därför kör vi lite och kör raka spåret mot nästa rundning. Och vi kommer bli störda, men vi ligger inte lika nära dem och får ändå lite mer frivind. Just nu har vi en fart på 6,4 knop och vi är 4 stycken just nu som sitter här på kanten och hjälper till. Oh yeah. Och vi tror ju faktiskt att vi går snabbare, eller att vi går ju snabbare än vad vi trodde att det skulle. Oh yes, det gör vi. Reality av att segla offshore. Och så en tapper själ vid rodret.
Ja, jag vet att de var väldigt nervösa över sjösjuka där ombord Adiona, men vi har fått rapporter nu på morgonen om att de verkar må lite bättre i alla fall. Vi ska återkomma till dem och prata med dem lite senare i sändningen. Men det är en fin natt de har haft alltså. Ja, och vilket härligt humör de har. Ja, men det går ingen nöd på hos dem tror jag, minst sagt. Igår kväll så rundade ju båtarna uppe vid Svenska högarna och vår fotograf Daniel följde faktiskt båtarna hela vägen upp. Då står vi här uppe vid Svenska högarna och vi har haft en helt fantastisk resa från Sandhamn upp hit i mediabåten. Det har varit solen och skinigt, fälten har varit väldigt tajt samlat måste jag säga. Första båten att runda här var Team Yayo klockan 20.40. Därefter var det dags för Elida, den tyska träbåten som kom en bit efter. Sen är det svenska Sui och som rundade tillsammans med den franska trimaranen. Och som ni ser här, solen skiner fortfarande. Vi står här i shorts och t-shirt. Klockan är ungefär 9:30 på kvällen. Och det har varit en helt fantastisk första sträcka upp hit. Ja men Hedvig, en sån här typ av segling på Gotland runt, det är inte ofta det händer. Nej, man blir bara lite avundsjuk att man inte själv fick uppleva det här. Verkligen. De här platta vattnen och ändå vindar som fyller på lite. Och en helt rosa himmel. Det är så vackert. Jag får gåshud. Några som också är där ute, det är gänget ombord Groundbreaker, de som seglar double-handed. Och där tror jag vi har en rapport från Aron. Ja, det är slutet på första dagen här. Det är söndag kväll. Fantastiskt vacker segling, solnedgången. Månen har gått upp där borta. Och ja, vi håller på att komma ner till Svenska högarna där vi ska runda här alldeles strax. Och dagen har gått fantastiskt bra. Även om det var lite långsamt i början. Ingen vind. Men sen har vinden kommit och ja, nu kör vi på genom natten. Ja, nu sa de ju ingen vind, men sen har vinden kommit. Det verkar ändå som att det fyller på där ute lite grann. Vi kommer ju att få en väderleksrapport lite senare i sändningen också, så vi kan kika på vad båtarna förväntar sig, vad de har och vad som komma skall lite grann. Ja, exakt. Sui, Hedvig, har du bra koll på dem? Kerr 40 Sui. Ja, men Kerr 40-sarna, de har ju inte riktigt gynnats av vädret som har varit. Nej. De klassas ju som de här lite större båtarna och de vill ju ha gärna reach-förhållanden. Det har vi inte riktigt haft. Vi har haft ganska platta undanvindsförhållanden och gärna lite mer vind. Ja, precis. Sen måste vi också säga att de snabbare båtarna, distansen mellan dem till resten kommer ju också öka mer och mer under tävlingens gång. Ja. Vi kommer nog få se mer av dem. Ja, men jättespännande. Ombord Sui har vi ju faktiskt riktigt erfarna seglare och vi har pratat med Anna Droge och Martin Strandberg. Nu sitter vi då i den här Kerr 40 och det är lite som en stor fartsätt skulle jag säga. Väldigt spartanskt. Det är bara precis det man behöver för att ta sig runt Gotland. Men man gör det samtidigt väldigt bekvämt. Om du jämför denna med en cruisingbåt så har du ju de här hängkojorna som vi kan justera. Så du sa det är bekvämt jämfört med en cruisingbåt? Ja men faktiskt, jag seglade ju själv runt med Martin Krite och det var ju min Arcona 400. Och vi visste ju inte var vi skulle ta vägen. Det är ju trä och inredning och snygga soffor och dynor och kök och grejer. Det är ju inte lämpat för att racea inte.
Om man vill segla med full crew så är detta helt rätt båt. Det är ingen double-handed båt. Det är alldeles för utspritt, alldeles för stor sittbrunn. Grejerna sitter utspridda hela båten. Men gillar man att köra full crew så är detta helt rätt liksom. Ägarna har ju uppdaterat den efterhand. Så nu kör vi till exempel när det blir halvvind, som man kan tycka är en ganska tråkig bog. Då kör vi något som heter triple head. Så vi har 3 försegel uppe och storsegel. Så totalt 4 segel uppe på en tråkig halvvind. Och båten går som tusan. Vi seglade ju det här Eton Race igår och vi gjorde 16 knop på halvvinden. Vet du vad en sån här båt kostar då, om man köper mega? Jag vet inte. Jag vågar inte gissa, men jag tror de är väldigt billiga att köpa in. För det finns ju ett gäng såna här båtar och det är ju inte det hetaste inom inshore offshore racing just nu. Så därför tror jag priserna har gått ner väldigt mycket. Du har varit med lite grann på den här båten. Vad är din erfarenhet? Det är ju en riktig sportbåt det här, så att det är en jätterolig båt att segla. Planar, lätt, och det som är jätteroligt nu det är att det är 3 stycken likadana. Ja. Så vi har ju liksom någon att racea mot, det är jättekul. Och sen så är det lite ung besättning också. Jag har förstått som det pappa ägaren ska få in döttrarna här. Exakt, kan du inte berätta? Precis så är det. Det är ju Lars och Birgitta som äger båten och de har med sig sina 2 döttrar som är 14 och 16 år. Bra introduktion till havskappsegling. Exakt, och nu ska vi ju få dem här och gilla det här stenhårt så att de vill segla annat. Och då finns det andra roliga seglingar som ligger i pipen, har jag hört. Oh, wow. Ja. Vi kan jobba lite med masttrim här och det är ju tillåtet här i SRS då att faktiskt ändra mastspänningen. Så att vi kan då med hydrauliken pumpa upp masten lite och då finns det såna här shims heter det, plattor som vi då kan reglera masttrycket. Höjden, precis. Då blir det ju mer spänning i riggen genom att skjuta in flera såna här. Eller så kan man ta bort. Det här jobbar vi med under gång när vi ser att nej, men nu har det lättat väldigt mycket här. Då kanske vi måste kimsa ner. Då går vi ner och jobbar här, ta bort. Wow. Ja. Avancerad mastkorrigering där. Verkligen, och det är väldigt intressant för oss lite nördigare seglare att se hur det faktiskt går till inuti båten under en sån här segling. Ja, men verkligen. Det är lite mer avancerat än vad man kanske tror, speciellt på de här stora båtarna, de som är rena tävlingsbåtar. Mycket teknik som ska fungera. Ja, precis. Och hydraulik, och även här uppe ska man ju hänga med mycket. Och du vet, för att hänga med ordentligt i huvudet, då gäller det att bunkra upp. Har du bunkrat inför en långsegling någon gång? Jag har inte seglat så mycket långsegling faktiskt. Nej. Men vi kanske kan få lite tips. Ja, precis. För på Skippo har Olivenkrona varit ute och bunkrat upp inför deras segling. Att bunkra inför en havskappsegling som Gotland runt, det kräver ju planering. Och det är otroligt viktigt med det här med mathållningen, för det är trivseln ombord. Och som all bunkring så börjar det ju i matbutiken. Jag har köpt Bullens pilsnerkorv. Men det är inte Bullens, det är Sibyllas. Ja, vad fan ska jag ha nu då? Alltså den där Felix, den kostar 33. Den här som är lika god, den kostar bara 15. Gratis är gott, men billigt är också. Man behöver inte köpa Kalles kabbar. Där kan man spara 10 kronor per tub genom att köpa Svennes istället. Alltså vatten är ju bäst. Det här blir ju också skräp. Det måste man ju tänka på, att man fyller ju båten med sopor. Så att egentligen är det ju vatten man borde ha. Men vill man vara lite inställsam och snäll mot besättningen, så då lyxar man till med såna här burkar. Här finns en Coca-Cola som heter Freeway. Den är ju billigare. Det får de. Törsten är ju mycket starkare driv i än smaken. Och tips ifrån min kollega som är jorden runt-seglare. Om man ska tvätta sig, då använder man sig av baby wipes. Nu står vi här vid bröderiet. Men det vi köper, det är flytande bröd. Det kallas för smulfritt. Som varm mat så kommer jag köpa burkar. Burkar är helt fantastiskt. Alltså behöver ingen kyla. Det är lätt att stuva det. Man vill ju stuva allting så lågt som möjligt i båten, så man bara lägger ner det här i kölsvinet där vi gör max nytta under tiden vi väntar på att komma ner i magen på någon. Och lätt att värma upp. Och även så kan man äta den kall om det är riktigt sketväder. Här ska vi se vad det här då. Ravioli. Ärtsoppa, det är lite, då spänner man bågen lite väl. Men om det inte finns några andra burkar så blir det ärtsoppa. Snacks, det är också nattmat, viktig grej. Jag får Snickers, Mars bars, Twix. Nötter är superbra.
Ja, men dels är det bra energiinnehåll och sen när man köper jordnötter så får man salt också. Det är någonting som man behöver. Vi ska åka bobsled. Och jävlar. Nej, fan, du får hjälpa mig här. Hej, hej. Det är ganska brett fördäck i alla fall. Det är bra. Helvete. Såg du att jag höll på att gå i sjön där? Billigaste, minsta båten och så går man ombord med Lidl-påsarna. Och hur mycket kostar det här undrar ni att segla Gotland runt med 4 personer som ska ha jättemycket mat? Jag har köpt allting på Lidl. Den landade på 2 594 kronor och 56 öre. Får jag säga är rätt hyfsat. Och att vara kock ombord, det är det tacksammaste jobbet på hela båten. Så att det är det man ska göra. Var kock. Alla kommer älska dig. Ja, vad tycker du om deras smulfria bröd, Hedvig? Alltså, ja, kanske inte riktigt i min smak, men det funkar för dem. Ja, men jag tänker ändå att om solen går upp och så får man unna sig en liten öl. Alkoholfri var den ju såklart. Ja. Men det är Bra grejer. bra grejer. Ja, men riktigt härliga tips du fick. Verkligen bra tips. Ja, men burkar, det vet jag är ett riktigt bra knep. Vi brukar Och stuva dem långt ner där de gör alltid långt ner, precis. Jag kommer ihåg en gång när vi var ute med vår båt. Så i slutet på den här semestern så öppnade vi en lucka och så bara, nej men här var ju olivlagret, ja. Då hade vi glömt bort det för jag hade köpt så mycket grejer. Så då hittade vi, så var det oliver sen i 10 dagar liksom. Och då njöt du? Ja, jag har ju en syster som heter Olivia av en anledning, så att det faktiskt, det vet vi. Vi får också rapporter från seglarna själva. Vi får inskickat till oss på WhatsApp och vi har tagit ett litet hopklipp av det som har kommit in. Update från Rookies runt. Riktigt grym start av oss. Vi körde med pyjamas, spinnaken. Det gick jävligt bra. Förutom att vi blev helt violated med namnet här. Kärre helt plötsligt hette han. Jag ska inte vara så ego. Men sen så har vi jävligt stökigt här ute. Blåser fan ingenting och gungar som tusan. Vi har riktigt mycket problem med storseglet. Vi har lagat det nu, eller ja, vi fick ju reva på den jävla vänster. Så vi tog ner och lagade det på riktigt hobbylösningar. Vi hoppas att det håller hela vägen runt. Annars så blir det tufft för oss. Men närmar oss Svenska högarna. Vi är väl beräknade att komma fram dit om cirka, vad tror vi, 20-30 minuter. Sen så är det rakt vägen ner till Gotland. Over and out. Over and out. Segt att ha skadad stor redan innan Svenska högarna. Ja, verkligen. Och när man fastnar i en sån här vindhål och man bara inte går framåt alls, då kan man ändå förstå att humöret tryter lite grann. Verkligen, och då kan det bara stå och slå. Det sliter ju verkligen på seglen. Och på humöret. Ja, det gör det. Jag har en gång tyglat mitt humör genom att göra burpees på fördäck. Då struntade vi om det. Det gick ändå inte framåt. Då man plockar fram en kaffe och en god bulle. Det gör man också, faktiskt. Jättetack till seglarna som skickar in rapporter till oss så att vi får se hur det verkligen ser ut där ute. Det är ju Gotland som är i fokus lite grann också. Vi har ju Sandhamn, men Gotland är ju hela namnet i det vi håller på med. Och vi har skickat dit Saga Björklund som reporter och hon befinner sig på Fårö. Vi har nu tagit oss i land på Gotland och vi befinner oss längst ut vid Fårö fyr. Och vi är i full fart med att jaga ifatt de ledande båtarna. Vi missade Kraken och Jajo som passerade oss här för någon timme sedan. När vi skymtade horisonten att vi tror att det är Lida som kommer in.
Bakom det så kommer det ett fält med de ledande toppbåtarna. Vi ser att de går med fulla ställ. De har någon slags öppen kryss fallvind. Det blåser cirka 4-5 sekundmeter ser det ut som. Det är gassande sol idag, så det är viktigt för seglarna att tänka på att hålla vätskenivåerna, dricka mycket vatten, solkräm, undvika att få solstäng. Det kommer vara tufft idag med solen som gassar så här. Det är redan väldigt, väldigt varmt. Vi kommer fortsätta följa båtarna längst ner med kusten här och försöka jaga ifatt Jajo och Kraken och få bilder på dem. Följ med oss och titta på oss i nästa sändning. Tack så mycket för det, Saga. Nu tror jag vi har med oss några live. Är det Groundbreaker jag har med mig? Ja, vi är här. God morgon. Hej. Hur är läget? God morgon, livet är fantastiskt. Vi har äntligen börjat få vind. Vi har suttit still här i några timmar utan nästan någon vind. Men nu blåser det, så nu gör vi ändå några knop här. Så det är fint. Ja, det ser ut som att det går undan ändå. Ni fyller seglen där ute. Ja, men det gör vi verkligen. Nu, vad gör vi? 6 knop nu. Så nu händer det grejer. Ja, det är jätteskönt. Vi låg en halv knop där ett tag. Det var lite tråkigt. Men nu börjar det gå undan. Det har varit en fin natt och morgon. Och, ja, det är en vacker segeltur här. Vad säger du, Christian? Alltså soluppgången var helt magisk. Den var bara njuta och ha det bra liksom idag. Eller hur? Ja, det är så vackert. Och solnedgången också. Vi har haft det så underbart. Ja, men vad trevligt. Vi ser ju att ni två sitter faktiskt och blir filmade nu. Ingen vid rodret. Hur funkar det här? Berätta för oss. Vi har en väldigt bra kompis kan vi säga. Det är vår kära Ray Marine autopilot där som gör... En osynlig kompis. Ja, gör fantastiska grejer. Då sitter vi med den här. Och så bestämmer vi hur vi ska göra allt sånt där. Och så klickar man lite. Och så kommer det upp en lite rolig display här. Så kan man segla snabbt och fort och rätt håll. Om man vill. Ja, autopilot är ju typ ett måste om man ska segla double-handed. För det blir väldigt svårt annars om man ska styra och sköta stor och fock och allt sånt där när någon ligger och sover. För man behöver ju sova. Det är svårt att segla i 3 dygn eller vad vi kommer att hålla på helt utan sömn. Så är autopiloten fantastisk. Ja, precis. Hur har natten varit då? Har ni fått någon sömn? Ja, jag fick nog 3-4 timmar. Du fick nog något liknande. Så att, vi har ändå fått sova helt okej. Så att nu ska jag ta ett skift och sova lite till och så fortsätter Christian segla. Okay. Segla om till båtar. Ja, nu är det race här. Ja, men vad härligt. Hörrni, tack så jättemycket för den rapporten. Vi kommer komma tillbaka till det fler gånger i våra sändningar. Tack. Hejdå. Nu går vi vidare över till Adiona istället. God morgon, tjejer. God morgon. God morgon. Hur är läget? Det är bra med oss. Det är väldigt härligt väder, men lite för lite vind. Ja, det är så. Vi pratade precis med... Okej, ni har ett helt annat skift än vad Aron och Harding verkade ha. För där såg vi att de fyllde segel. Jag ska inte förstöra det för er, men ni ser ut att ha väldigt platt vatten runt er. Ja, vi har väldigt platt. Oj. Ja, verkligen. Inte mycket vind. Nej, jag förstår. Hur mår ni då? Jag vet att det var nervositet kring sjösjuka innan start. Än så länge, peppa tarta, så mår vi bra. Alltså jag är så nöjd över det här bleket. Nu kan jag kolla på de andra utan att må illa. Det känns jättebra. Vad härligt, Maxine. Nu kanske du har tagit dig över den värsta biten också. Vad tror ni? Vi hoppas på det i alla fall. Ja. Jag kommer ihåg att äta och dricka mycket och ta roder om det börjar bli lite jobbigt för er. Men jag hoppas ni får i alla fall sol, verkar det som, så ni slipper att bli blöta. Ja, okej. Man ska inte klaga. Nej, och jag har sett att ni har hittat en maskot på vägen också, va? Ja, exakt. En liten nallebjörn. Jag vill visa upp maskoten. Ja, ni gör ju verkligen ni gör en tjänst för naturen. Ni plockade upp den, ni hittade den i vattnet. Ja, exakt. Vi trodde först det var en säl. Men det var inte en säl. Nej. Och där ser vi risken med heliumballonger. De hamnar ute bland seglarna på Gotland runt istället. Japp. Ja. Väldigt otippat att ha ombord kanske.
Ja, verkligen. Det är en av de mest otippade sakerna man kanske kan få med sig eller att hitta framför allt. Hörrni, tack så jättemycket tjejer. Vi kommer ju säkert prata med er många gånger fler också under de här sändningarna. Så hoppas ni får lite vind snart och frukost. Det hoppas vi också. Tack. Nu har jag med mig Håkan. God morgon. God morgon och välkommen. Hur är läget med dig? Jo, men det är jättebra. Det känns nästan som vi hade skolexamen igår. Alltså, allt gick bra. Nu börjar vuxenlivet. Precis. Så är det ju för oss. Vi är i race mode. Precis som seglarna så är hela vår organisation i race mode. Gotland runt är ju unikt. Det är ju ett event. Det är en kappsegling. Det är en race village. Det är besökare. Det är seminarier. Det är så mycket här. Så att, men det är fantastiskt tycker jag. Och dagen, vad ska man säga? Ja, nej men precis. Hur har natten varit för er då i Race Office och Race Committee? Jo, men det har varit jättebra. Vi har ju folk som följer seglarna nu H24, eller dygnet runt. 183 båtar som startade. Ingen har brutit. Det är otroligt ovanligt. Det hörde ju det här med revan i storseglet. Det brukar alltid vara någon som inte har gjort den där sista grejen, sista skruven, sista bulten. Så det brukar alltid vara någon som har ringt in och sagt vi behöver tyvärr åka hem. Eller som tjejerna här, sjösjuka. Jättevanligt. Inget sånt än. Så att jag är supernöjd. Verkligen på det sättet. Ja. Ja men verkligen. Vad kul att höra att det tillhör lite ovanligheten att det faktiskt ja, men gör det. Och sen så tycker jag en annan sak som är väldigt roligt. Det är svårt att göra ett sånt här event med 200 båtar. Det finns alltid många sådana här, har ni tänkt på eller borde ni inte? Och en sån vanlig sak är just att man inte ser de andra båtarna. I år kan de inte säga det. Nej. För att i år ser alla jättemånga båtar. Vilket också är väldigt, väldigt kul och sporrande för båtarna och för oss som organisation att göra en tävling där seglarna verkligen kommer njuta av det. Ja, men jag vet själv när jag har seglat liknande förhållanden att det är kul att kunna se framförallt på AIS:en då på Skip och så, vilka båtar är det vi har i närheten av oss? Ja, och idag ser man dem även visuellt. Så ja, men precis, men då kan man gå in och klicka och se vilka båtar är det vi har, de 15 närmaste kanske. Precis, och där är ju jättefint, nu nämner ju Skippo, de har ju på sin hemsida appen där, att om man har en kompis eller en bekant som seglar, fast man vet inte vad de har för båt och så vidare, kan jag bara skriva in Louise Lindqvist där, klicka där så får jag upp segla på den här båten, klicka på båten så hittar jag var den är i naturen, så står det hur fort ni går och allt det här. Ja, söker man på Louise Lindqvist då hamnar man här. Jag hoppas det. Stillastående. Men söker man på Olivia Lindqvist däremot då hittar man dem på Adiona. Ja, precis. Ja, men exakt. Tack så jättemycket Håkan. Och en fråga till förresten. Skanskobb, vårt lilla målkur. När bör vi bemanna Skanskobb? Ja, det är den stora frågan. När kommer de första båtarna? Och det är precis som ni nämnde förut, det är de två stora, alltså V65 och Trimaranen här, 50-fotan, som ligger först i spåret. Någon gång i natt, tidig morgon, värsta fall förmiddag imorgon. Men vi bemannar där tidigt. Vi följer precis som alla andra också på AIS:en så vi har bra koll. Vi kommer vi har ju ett gäng där ute. De är på väg ut nu. Kommer ha en historieföreläsning om Skanskobb och dess historia. Och det är väldigt så här, och ni som är i Sandhamn ser ju Skanskobb härifrån. Seglarna kommer se Skanskobb om, de första då, kanske imorgon bitti skulle jag tippa på. Men huvuddelen om 2 dygn kanske, 1,5. Ja, det är speciellt när man ser Skanskobb, när man kommer in här och känner man så här, nu. Då kommer den smulfria fram. Ja, hos alla andra förutom hos Dyngsur då. De verkar ju köra på det smulfria redan nu. Ja, precis. Men de har kul ombord så det får de väl ha. Tack så mycket Håkan. Då tar vi och kikar på just Skippo-kartan om hur båtarna ligger. Ja, vi ser ju här att Jajo har ju faktiskt hunnit halvvägs ner längs Gotland nu. De har ju tagit sig en bra bit och leder ganska stort. Jag tror vi har Kraken precis hack i häl där. Eller vad säger du Hedvig? Det är den gula båten vi ser. Den lila och den gula båten, det är alltså Jajo och Kraken då. Jo, men det är väldigt tydligt att det är de här 2 båtarna som har dragit ifrån resten av fältet. Och det var ju också ganska väntat. Ja. Och vi tror ju också att väderprognosen som den ser ut och vädret kommer att göra att de här båtarna drar ifrån ännu mer. För att den stora klungan kommer att fastna i ett ganska trixigt parti där vindarna vänder och vrider mycket och det är svårt att förutse hur det kommer gå för dem. Så att, de här 2 båtarna kommer vi se fortsätta dra iväg. Precis. Vi ser ju även en split här. Vi har några lite turkosaktiga och röda båtar som snarare går åt andra hållet. Men det är ju Visbybanan. Det är Visbybanan. Så det är både Classic och de som seglar Visbybanan. Och där ser vi att de har ett litet annat spår.
Men vi ser att många går ju verkligen raka vägen och klungan är ju någonstans runt Gotska Sandön. Ja, det har varit ganska gynnsammande förhållanden för att just sikta raka vägen ner. Men det är ju också lite taktiskt av dem att när det är så här oklara prognoser så vågar man inte ta större risker och ta en annan väg, utan man vill sikta mot det man ska hela tiden för att inte riskera att segla för långt helt enkelt. Eller att man har otur med sitt tänkande. Kortaste vägen, det är det bästa. Ja. Och apropå gynnsamma förhållanden då, så ska vi titta på en väderkarta. Ja, men vi pratade här om Gotska Sandön. Just nu har vi ungefär en 4 meter per sekund. Ja, det har ju lite halvvind där. Nu går vi framåt i tiden samtidigt, så nu är vi i måndag eftermiddag. Det finns ju lite stråk som är väldigt ogynnsamma. Kan vi se om vi kan pausa lite grann så vi inte går så fort fram. Det verkar vrida lite grann. Vissa kanske kommer att få någon typ av lite mera kryss eller i alla fall en lite mera reach. Annars så... Det är väldigt blandat där ute och det ligger verkligen hål, skulle jag säga. Precis, och det vi kan se är ju också att om man går nära Gotland här på ostsidan så kommer det vara turbulenta vindar och svårt att förutse vad som händer. Men så fort vi svänger runt då så kommer man få den här lite västligare vinden. Men sen beror det ju på då när och var man befinner sig för att det är mycket som händer. Ja, men verkligen. Och vill ni se båtarna och även se hur vinden är där de är, så kan man gå in på Skipperkartan och lägga på filtret vind, så kan man faktiskt se hur vindläget är precis just där båtarna befinner sig. En väldigt smart funktion. Det är en väldigt bra funktion. Men med det, jag tror inte vi har så mycket mer från oss just nu egentligen. Tack så mycket för den här morgonen, Hedvig. Detsamma. Ja. Och för alla fina bilder vi har fått se. Ja, tack så jättemycket till alla seglare som har skickat in. Och ni som sitter där hemma, ni får jättegärna kommentera och ställa frågor som vi kanske kan ta upp då i nästa sändning som startar 18.00 ikväll. Och då är det Sissi och du som står här, Hedvig, då också. Så 18.00 på YouTube ikväll. Och annars får ni gärna följa oss i sociala medier. Och skicka kommentarer och hejarop. Vi kommer kunna kommunicera dem till seglarna i den chatten vi har också. Så det vill de nog gärna se. Tack så mycket för att ni har varit med oss och på återseende.